Ja, nu spelar vi in all ljud också. Nu har hon säkert gått. Åh, hon grisar ner. Jag får väl ta bort det. Det är väl jag som städar här i alla fall. Så. Det är levergodis, det är lite hundkejs och sen är det tullspel. Ja, det ska vi väl inte ha på band här. Nej, men jag spelar in på det. Det är där. Ja.